Min nästa gäst. Jag måste faktiskt läsa vad som stod i tidningen Fokus. för jag tyckte Det var roligt. och Jag håller med. Att läsa Sara Danius är faktiskt lite som en bra fylla. Ett rus som får en att känna sig på topp, kunnig och initierad och som gör att man ser saker klart för första gången. Minus den påföljande bak mellan bland annat. så står det mycket med om det. Ja. Är det en bra beskrivning? Ja, det är en komplimang. Det är Man känner sig initierad. Och, och lite... Jag läste din bok som heter Husmordens död och andra texter. Det är krönikor och essäer som du har samlat. Mm. Och de, är, de har ju det gemensamt att man blir man blir ganska upplyft, när man läser dem för du vänder och vrider på saker som man normalt och går runt och ser. och så ser du med helt andra glasögon. Om vi börjar med det som inleder den här, är ju Husmoderns död och Bonniers kokbok. Mm. Hur fick du den idén att skriva på det sättet? som du har gjort? Ja, Det började att jag satt en kväll och tittade i kokboken, som vi ju alla gör. Och jag har alltid varit fascinerad sedan jag var liten av den allra första utgåvan av Bonniers kokbok som kom 1960. som finns i väldigt många hem fortfarande. och kom i nytryck. Och nytryck. i Sen såg jag en svartvit bild av en hummer... eller förlåt, en... En levande mm. ål uppspikad på en vägg. och så ser man ett par gummihandskar som drar skinnet av den här levande ålen. Och så rinner det blod på väggen och på handskarna. Så tänkte jag tänkte är det här? Mm. Och så började jag läsa lite mer och så tänkte jag, hur ser det här ut i de moderna kokböckerna? Och så fick jag en idé till att jag skulle försöka göra en ordentlig jämförelse och se vad jag då fann. Och då uppdragit sig en historia som vi alla känner till som handlar om hus, den svenska husmordens död. Ja. Eh, och att jag kunde spegla den historien på ett nytt sätt genom att studera tre sorters recept. Då, hur man tillagar ål, hummer och hare. Mm. Och följa då, då från 1960 eh, och tre kokböcker framåt, fram till 2010. Och då fick man i ett nötskal en hel historisk utveckling mm. på ett oväntat sätt. är mm. husmorerns död handlar bland annat om att den tid som en husmor hade att ta hand om grejer den är helt utraderad idag. Det ja. finns ju inte längre. Men en gång i tiden så skrev du någonstans att du själv ville bli husmor. <laughs> Vad var det för en historia? <laughs> ja, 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 eh, när jag var liten, när jag var tonåring, men så är det väl fortfarande idag, så jag tyckte jag var roligt practical jokes. Ja. Så att jag, jag kan ha varit 15, 16 och Barnjournalen som fanns på den tiden tyckte att man skulle skriva in och berätta om sina framtidsdrömmar. Mm. Så jag skrev ett långt och vältaligt brev om hur fantastisk jag var och att jag var så duktig i skolan och att jag hade femma i alla ämnen. Men min högsta dröm var att bli hemmafru. Mm. Jag vill inte ha en karriär. Så skickade jag det där brevet och glömde hela saken. Och Det var ju bara ett skämt alltihopa. Och Sen så ringde de från Barnjournalen från tv ett halvår senare och sa eh, hejsan, vill inte du komma till vårt program och berätta om dina framtidsdrömmar. Jag fick dra mig till minnes vad du var. Och sa men jag skojade bara. Får jag komma ändå? Nej, sa de. Ja, och Du blev kan man väl säga, ingen husmor direkt heller. Du och jag möttes för jättelänge sen. Jag var chefredaktör på en elevtidning. Faktiskt. Ja. Och du skickade in en insändare. Ja, fungerade insändare. Jag hittade på ja, ämnen. Och ett ämne var att jag tyckte, jag skrev en mycket arg insändare var att absolut omedelbart borde förbjuda tajta jeans. Just det. Att Det var ett oskick. Från estetisk synpunkt, jag var kanske 15, och, men även att unga flickor kunde få urinväxlinfektioner, det här borde man tänka på. Och då skrev jag annan artikel om det, jag intervjuade en gynekolog som höll med helt och hållet och tyckte <laughs> man skulle ha stora fladdrande trosor ja. och inga sådana ja. men, men det gjorde också att jag fick upp ögonen för dig och sen har jag blivit oerhört imponerad när du dök upp ganska snabbt efter det i Dagens Nyheters på kultursidorna där som som recensent och sen också som krönikör. Där har du varit länge. och Det är ju också spännande hur du tog dig in där bland alla de stora och fick ett väldigt svårt uppdrag som du klarade galant. så småningom. Mm. Och Då var din, din lycka gjord där. Ja, det kan man väl säga. Ja. Du hade bevisat att du kunde det här. Ja, i alla fall att de tyckte de kunde pröva mig lite ja. till. Fast, jag, fast det här ja. blev också din bildningsresa. för du du bestämde att du ville är det mm. ännu mer, och ja. det gjorde du verkligen. Mm, ja, precis. Att jag började, som, började skriva eh, recensioner litteraturrecensioner. Mm. Jag var ganska ung och tyckte inte att jag kunde tillräckligt. Och det låter överdrivet ambitiöst, mm. och det var det väl också. Men, så att jag bestämde mig ganska snart för att jag ville studera mycket mer för att bli en bra kritiker. Mm. Och det gick så långt som att jag tillbringade tio år i USA och doktorerade. Mm. Det kanske är lite överdrivet ambitiöst för att bli kritiker men så Så var det. Så jag blev forskare istället, men fortsatte att skriva mm. essäer och artiklar och krönikor vid sidan om. Mm. Det har varit en, en väldigt bra skola. Och, och en dag får du det här berömda samtalet där du tror att det är en försäljare som ska lura på dig någonting. Så du svarar, kan jag tänka mig ganska... Trött och lite irriterad. Ja. Vem var det som ringde? Ja, det var Peter Englund ja. som ringde eh, i mars 2013, då, en, kväll, en vanlig torsdagskväll. Eh, jag stod där och skar grönsaker och skulle göra någon, ja, Jag var husmoder, <laughs> så att säga, ja, som det. vanligt. Eh, och Då ringde du på telefonen. och eh, Det stod ju dolt nummer. så jag visste ju inte alls var det var. Jag var på, Vippen om inte svara, men så gjorde jag det ändå. Och då fick jag det här överraskande samtalet. Vill jag bli ledamot av Svenska Akademin? Du skrattar till och med nu när du säger det. Ja. Ja. Var det så att du bara tänkte att det här kan inte vara på riktigt? Eller, eller var det någonting som du hade på känn att det skulle komma ett sånt samtal? Nej, jag hade inte det på känn. Nej. Jag blev väldigt förvånad. Mm. Jag hade... Nej... Det var, hade jag inte på Och Den stol du sitter på har bland andra Selma Lagerlöf mm. suttit på. Mm. Eh, som ju är, måste vara, eh, verkligen historiens mm. eh, Sen så har er, Det är livet ut, och varje torsdag är uppbokad. Om jag förstår ja, rätt. Ja. Äter ni ärtsoppa fortfarande? Ja, flera gånger varje termin. Mm. En fantastisk eh, ofta. Eh, F före får man ofta olika goda sillar, mm. sen ärtshoppa, eh, punch och sedan fantastiska pannkakor. Mm. Fast det var ju faktiskt så att du också ångrade efter ett tag och ringde tillbaka ja. och sa att jag tror inte det här är mig. Vad var det du kände då? Jag var rädd att jag inte skulle räcka till. Mm. Att jag inte har de nödvändiga kvalifikationerna. Vad ja. mm. svarade Peter Englund? Han hade också ångrat sig. Sa han jo men Jag tror det. har Jag förstått det sen? Så att, eh, jag var inte den första. Ja, jag minns inte vad han sa. Men det lugnade Aha. mig. För samtidigt är, det, är ett, det är ett livslångt uppdrag. Aha. Och Man lär sig också medan man mm. fortsätter. Du, vi pratade ja. om, en, när man växer upp, vad pappan har för betydelse. Du har ju två kända föräldrar som mm. har ägnat sig åt bildning. Din pappa var en märklig kombination. Både mm. militär och sen mm. lärare och älskade böcker. Mm. Så att du har väldigt sådär ömsint beskrivit mm. alla hans böcker och samlingen som han mm. hade. Mm. Eh. Jag, växte upp med, jag växte upp med båda mina föräldrar. Först pappa och sen... med mamma, mm. eller tvärtom förlåt. Anna Wahlgren, som är författare. Ska ja, vi säga. Mm. Min mamma Anna Wahlgren, min pappa Lars Danius. Jag mm. växte upp först med mamma och sen med pappa. Och det var ju ganska ovanligt. Det här var på 70-talet. Att, eh, att Man bodde hos sin far. Mm. Eh, och min far var ju dessutom så pass gammal så att han hade kunnat vara min farfar med råge. Mm. Jag tror din mamma var bara 18 år och han var... 55 när de träffades, ja. Jag är, jag. Så att det var en skillnad, enorm ja. Men de var ju goda vänner. och mm. förblev goda vänner. Så att jag var lyckligt lottad på det sättet att jag hade skilda alla, Men de tyckte om varandra mm. och fortsatte att ha umgänge med oss allihopa. Men jag växte upp i ett hem hos pappa där böcker var en självklarhet. Och att pappa hade en kärlek till böcker och litteratur och läste ständigt. Och det var både en väg till att man lärde sig saker men det var också ofta en tröst, tror jag. Mm. En tröst att läsa. Det kan ju bli ja. så här att man mm. att man tycker det blir för mycket, men i ditt fall så blev det tvärtom. Mm, det var självklart. Och mm. Pappa led när vi, han flyttade till en lite mindre lägenhet. Han mm. fick göra sig av med då ett antal boxar med böcker. Han led av Det mm. Det var hans vänner. Mm. Och blev det dina också. Ja. Men du, och sen har du en mamma då, Anna Wahlgren, som har skrivit och skrivit. Det måste ju också ha mm. påverkat dig. Ja, visst. Jag när hon kom ut med sin första bok mm. det var jag sex år. Jag var oerhört imponerad. Och jag hade ganska nyligen lärt mig att läsa själv och då försökte stava mig igenom den. här. Det var en novellsamling. Mm. Ja, jag tyckte det var oerhört spännande. Jag fick se omslaget när det kom själva provet Jag var väldigt fascinerad. Jag kan mm. fortfarande se det framför mig. Så Stort, att jag visst. Låter det så. Ja, Ja, jo, men det var jag mm. nog stolt. Sex år, 68 var det. Mm. Och sen kom det böcker slagets slag. Jag tyckte det var spännande. Vad tycker du om din mammas böcker? För de är bra? Mm, för du är ju ja. jo, men Jag tycker de är bra. Jag tycker mm. att hon är väl kanske lite underskattad på sätt och vis, men mm. hon var väldigt tidig med att skriva om kvinnors erfarenheter. Mm. Alltså att... Det blev den här barnaboken som ja. nästan stod i vägen för allt annat. Jo. Hon gjorde. Jo, Hon mm. har skrivit mycket om att föda barn, om att mm. vara mor, om att vara kvinna. Ja. Mm. Och att få rätt, rätten att älska ja. Man har mm. ju också skrivit ja. mycket om. Men, men du, det, här, det som också präglar din barndom och uppväxt är att du flyttade mm. mycket. Ja. Och, och en del barn klarar ju nästan inte det, mm. men i ditt fall så låter det som att du... har ändå... De erfarenheterna har också berikat dig. Eller? Jo, men, jo, men det tror jag absolut. Och att jag fick ju väldigt mycket träning mm. inför, livet. Kompetens. Ja, inför livet. Mm. Och eh, när jag har tänkt tillbaka, detta att börja ny skola en gång per år och ibland två gånger per år. Tänkte jag skulle ju inte vilja göra det för, min, för mina barn. Eh, du har jag inte gjort heller. Men på något sätt så tog vi oss igenom det där mm. och man brukar ju säga att det som inte knäcker mig det gör mig starkare. Är det samma sak med att vara stora syster? Att det, det som inte knäcker mig gör mig ja, starkare. Ja, men har underbara syskon. Mm. Så att det är ju bara en glädje och den rikedomen blir bara större och större ju äldre mm. vi blir när vi upptäcker att vi, vi har varandra. Mm. Det är väldigt mycket, det här är ju liksom mellan de här pärmarna ryms vår tid på många sätt fast du tittar med dem på olika, med olika glasögon hela tiden mm. och dina, ganska mycket humor finns det i det här. Du ser saker som inte andra ser och det är många som har sagt att det blev en ny vind som kom in i Svenska Akademin, det hände någonting och andra som kanske inte kände igen sig skulle mer känna igen sig i dig. Har du, har du fått den uppskattningen där? Ja... Det var väldigt fint sagt, vill jag mm. säga du, du precis sa. Och om det är så, så blir jag väldigt glad. Mm. Men eh, jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig när jag började gå på akademins möten, som är på torsdagar. Men jag blev förvånad över den vänlighet och kamratlighet som mötte mig. Jag har sällan känt mig så välkommen. Mm. Man har gärna lite den här bilden av att akademin är högtidlig mm. och stram. Och det är frackar och så där. Men till vardags, alltså de här vardags torsdagsmötena. Det är ganska vardagliga historier och rätt mycket hårt arbete. Väldigt mycket att läsa. Ja, men det är framförallt en otroligt kamratlig och vänlig mm. och fin stämning. Mm. Och spännande. Ja. Du är det svårt att hålla tyst? Nej. Vem det blir som får Nobelpriset? <laughs> nej, nej, nej. nej. För det måste man ju. Ja. Det får absolut inte komma ut. Det kommer inte ut någonting vad jag förstår det här nej, året. Nej. Mm. Man får hålla reda på sina böcker också. Ja, ja, mm. man kan inte lägga dem. Då låter de ligga framåt där. Nej, får man ju passa. Okay, och sitta så på tunnelbanan du... och sådär, mm -hmm. och man får passa. Och, ja. okay. mm. Spännande, du lever ett hemligt liv också. Mm. Men det får vi förmodligen aldrig reda på vad det var som händer där. Nej. De flesta har hållit tyst. Du, den är jättefin den här boken, den heter Husmordens död och andra texter. Tack så mycket för att du kom hit. Sara. Tack själv. Tack. Och alldeles Strax så ska ni få höra ytterligare en av mina författare, och det är Jörn Donner som har skrivit boken En son och en far.